Lektion 1. Analysera konkurrenter. Jag har samlat några konkurrenters data för att analysera deras prestanda också. Det är ett smart drag. Att förstå konkurrensen är avgörande för framgång. Absolut. Det hjälper oss att identifiera styrkor och svagheter i våra egna strategier. Ja, och det kan avslöja möjligheter till förbättringar eller innovation. Exakt. Jag är angelägen om att se vad vi kan lära av deras tillvägagångssätt. Det är ett proaktivt sätt att ligga i framkant i branschen. Helt klart. Kunskap är makt, särskilt på en konkurrensutsatt marknad. Jag håller helt med. Låt oss använda denna information för att förfina våra planer. Ja, och vi kan diskutera våra resultat med teamet för ytterligare insikter. Lektion 2. Förgängliga föremål. Egentligen har jag några ömtåliga föremål med mig. Finns det ett kylskåp i rummet? Ja, varje rum är utrustat med ett litet kylskåp för gästernas bekvämlighet. Det är perfekt. Jag måste se till att mina saker håller sig fräscha under min vistelse. Absolut. Det är viktigt att hålla färskvaror vid rätt temperatur. Ja, speciellt om jag vill njuta av dem senare utan problem. Definitivt. Det är bra att ha den förmågan när du reser. Jag håller med. Det underlättar packningen när du vet att du har förvarning. Helt klart. Att njuta av hemlagad mat eller snacks på vägen är alltid trevligt. Ja, det känns verkligen som ett hem hemifrån. Lektion 3. Utforska kreativitet. Absolut. Låt oss fortsätta utforska olika hantverk och släppa loss vår kreativitet. Det låter spännande. Det finns så mycket att upptäcka i världen av konst och hantverk. Ja, och att prova nya tekniker kan vara väldigt roligt. Definitivt. Det är ett bra sätt att uttrycka oss och lindra stress. Jag håller med. Dessutom är det givande att se vad vi kan skapa med våra egna händer. Ja. Jag älskar känslan av prestation efter att ha avslutat ett projekt. Helt klart. Låt oss avsätta lite tid för att experimentera med olika material. Det är en bra idé. Jag kan inte vänta på att se vad vi hittar på tillsammans. Jag också. Kreativiteten känner inga gränser när vi arbetar tillsammans. Lektion 4. Moderekommendationer. Så, har du några rekommendationer för en outfiten? Vad sägs om några löst sittande toppar med andningsbara tyger? Det låter bekvämt. Jag älskar tanken på att hålla mig cool samtidigt som jag ser snygg ut. Ja. Lösa toppar är perfekta för varmt väder och kan enkelt kombineras med olika underdelar. Absolut. De erbjuder mångsidighet och komfort på samma gång. Dessutom kan du tillbehöra dem för att klä dem upp eller ner. Rätt. Det är bra att ha alternativ för olika tillfällen. Exakt. Jag tror att lager också kan ge en fin touch till din outfit. Det är en bra poäng. Skiktning kan ge både stil och funktionalitet. Lektion 5. Reseutmaningar.
Denna resa kom definitivt med sina utmaningar, som begränsade resurser och kommunikationssvårigheter. Jag kan tänka mig. Att resa kan ibland vara ganska oförutsägbart. Ja, och att navigera genom okända platser kan öka stressen. Absolut. Men de utmaningarna kan också leda till några fantastiska berättelser senare. Det är sant. Allt är en del av äventyret, eller hur? Ja. Att övervinna hinder gör ofta upplevelsen mer minnesvärd. Jag håller med. Det är en chans att lära sig och växa i olika miljöer. Exakt. Jag har lärt mig att anpassa mig snabbt när saker inte går som planerat. Det är en värdefull färdighet att ha när du reser. Lektion 6. Ta itu med relationsproblem. Jag har känt mig lite överväldigad och osäker på vår framtid tillsammans på sistone. Jag förstår hur du känner. Det är helt normalt att ha sådana tankar ibland. Ja, jag vill bara se till att vi är på samma sida framåt. Kommunikation är nyckeln, och jag uppskattar att du tar upp det. Vad är det specifikt som stör dig? Jag tror att det är osäkerheten om vad vi ser oss själva om några år. Det är en giltig oro. Vi kan prata om våra mål och drömmar för att få klarhet. Det skulle jag vilja. Det skulle hjälpa att veta att vi båda har liknande förväntningar. Absolut. Det är viktigt att förstå varandras visioner för framtiden. Jag känner mig mer tillfreds med att veta att vi kan diskutera detta öppet. Lektion 7. Matinköp. Hej, har du handlat färdigt idag? Ja, det gjorde jag. Jag köpte allt vi behöver för veckan. Det är jättebra. Lyckades du hitta allt på listan? Mestadels. Jag fick färsk frukt, grönsaker och lite snacks till oss. Perfekt. Jag ser alltid fram emot att ha färskvaror hemma. Jag också. Det gör måltider så mycket hälsosammare och roligare. Absolut. Vilka snacks hämtade du? Jag tog några nötter och granulastänger för snabba energikickar. Låter läckert. Jag kan inte vänta med att gräva i dem. Lektion 8. Samarbetssidor. Jag har en allmän idé för vårt projekt, men vi kan definitivt göra den tillsammans. Det låter som en bra plan. Att samarbeta leder ofta till bästa resultat. Exakt. 2 huvuden är bättre än 1, särskilt när man brainstormar idéer. Ja, och det låter oss kombinera våra styrkor och kreativitet. Jag håller med. Vilka aspekter tycker du att vi bör fokusera på först? Kanske borde vi beskriva de viktigaste målen och målen för att vägleda oss. Det är vettigt. Att ha en tydlig riktning hjälper oss att hålla ordning. Absolut. Låt oss börja utarbeta några idéer och se vart de tar oss. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta på tillsammans. Lektion 9. Schema för kollektivtrafik. Tåget går på denna linje var 15:e minut, så du behöver inte vänta länge. Det är bekvämt. Jag älskar ett pålitligt schema när jag reser.
Ja. Det gör det mycket lättare att planera dagen, särskilt när man besöker nya platser. Absolut. Det är skönt att veta att vi inte kommer att vara fast och vänta länge. Exakt. Dessutom ger oss mer tid att utforska när vi anländer till vår destination. Ja. Jag uppskattar effektiv kollektivtrafik. Det förbättrar verkligen reseupplevelsen. Helt klart. Låt oss kolla tidtabellen tillsammans innan vi ger oss ut. Bra idé. Jag vill se till att vi maximerar vår tid när vi utforskar staden. Jag ser fram emot vårt äventyr. Lektion 10. Picknickplaner. Bra idé. Jag ska göra en gruppchatt senare för att koordinera allt. Fantastisk. Det blir lättare att dela idéer och planera för picknicken. Ja. Jag kan inte vänta på att se vem mer som vill följa med oss för det roliga. Definitivt. Ju fler desto roligare. Det kommer att vara ett bra sätt att njuta av utomhus tillsammans. Helt klart. Vi bör också bestämma oss för mat och aktiviteter för dagen. Ja. Jag älskar tanken på att ha en picknick där alla tar med sig något. Det låter perfekt. Det kommer att tillåta oss att prova olika rätter och njuta av variation. Exakt. Dessutom kan vi organisera några roliga spel att spela. Jag är redan exalterad. Låt oss göra denna picknick till en att minnas. Lektion 11. Håll dig hydrerad. Att hålla sig hydrerad hela dagen är avgörande för den allmänna hälsan. Det är en bra påminnelse. Jag glömmer ibland att dricka tillräckligt med vatten, speciellt när jag är upptagen. Ja, jag också. Det är lätt att förbise när du är fast i aktiviteter. Absolut. Jag har läst att inställning av påminnelser kan hjälpa till att uppmuntra regelbundet drickande. Det är ett bra tips. Jag tror att jag ska börja bära en vattenflaska med mig överallt. Ja. Att ha den till hands gör det mycket lättare att smutta på hela dagen. Helt klart. Det kan göra stor skillnad i hur vi mår överlag. Definitivt. Låt oss båda förbinda oss att dricka mer vatten den här veckan. Jag är med. Här gäller att hålla sig hydrerad och må bra. Lektion 12. Nya rutiner. Det är fantastiskt. Tycker du att det är utmanande att hålla fast vid denna nya rutin? Jag måste erkänna att det finns vissa dagar som är svårare än andra. Det kan jag förstå. Förändring kan vara svårt, även om det är till det bättre. Ja, speciellt när gamla vanor är svåra att bryta. Rätt. Men det är bra att du anstränger dig för att skapa en hälsosammare livsstil. Tack. Jag försöker hålla mig motiverad genom att påminna mig själv om fördelarna. Det är en bra strategi. Att fokusera på de positiva resultaten kan hålla dig igång. Definitivt. Jag tycker också att det hjälper mycket att ha stöd från vänner. Absolut. Låt oss stödja varandra i att behålla våra nya rutiner. Lektion 13. Att lära av historien. En sådan bok är Anne Franks dagbok.
Det ger en gripande inblick i hennes liv under en svår tid. Ja, Anne Frank föddes i Frankfurt am Main och hennes berättelse är så kraftfull. Exakt. Hennes dagbok illustrerar en ung flickas kamp och förhoppningar under förintelsen. Det är hjärtskärande men ändå inspirerande och visar hur hon behöll sin själ trots omständigheterna. Rätt. Det är en påminnelse om den mänskliga andens motståndskraft. Absolut. Att läsa hennes dagbok hjälper oss att förstå vikten av tolerans och mänsklighet. Det gör det. Jag tror att det är viktigt för alla att läsa hennes berättelse någon gång. Jag håller helt med. Den lär ut värdefulla lektioner om medkänsla och mod. Ja. Det är en bok som stannar kvar länge efter att ha läst den. Lektion 14. Lagringslösningar. Har du några förslag på förvarningslösningar? Ja. Korgar, hyllor och papperskorgar kan hjälpa till att hålla allt organiserat och snyggt. Det låter praktiskt. Jag älskar idén att använda dekorativa korgar för en snygg touch. Absolut. De kan vara funktionella och lägga till inredningen i ett rum. Ja. Hyllor är bra för att visa föremål samtidigt som de sparar golvyta. Exakt. Och papperskorgar kan användas för dold förvarning, vilket alltid är ett plus. Jag håller med. Det är trevligt att ha en ren, rörig miljö att njuta av. Helt klart. Låt oss brainstorma några fler idéer för att maximera våra lagringsmöjligheter. Ja. Tillsammans kan vi skapa ett välorganiserat utrymme som känns inbjudande. Lektion 15. Unika funktioner. Jag har också lyft fram de unika egenskaperna som skiljer oss från konkurrenterna. Det är viktigt. Det är viktigt att visa upp vad som gör dig speciell. Absolut. Dessa funktioner kan verkligen locka kunder och bygga lojalitet. Ja. Människor uppskattar att veta vad de får som skiljer sig från alla andra. Exakt. Allt handlar om att skapa en minnesvärd upplevelse för dem. Och se till att vårt budskap är tydligt och engagerande. Jag kunde inte hålla med mer. Effektiv kommunikation är nyckeln i marknadsföring. Det låter som att du har tänkt mycket på den här strategin. Tack. Jag tror att det kommer att leda till bra resultat för vårt varumärke. Lektion 16. Diskutera kontraktsdetaljer. Jag uppskattar ditt förslag. Finns det något mer du vill diskutera angående avtalet? Tack. Jag tycker att vi bör gå igenom betalningsvillkoren för att säkerställa klarhet. Det är en bra poäng. Tydliga betalningsvillkor kan förhindra missförstånd senare. Ja, och det är också viktigt att fastställa en tidslinje för leveranser. Tycker du inte? Absolut. En tidslinje hjälper till att hålla allt på rätt spår och säkerställer ansvar. Exakt. Vi bör också se över uppsägningsklausulerna bara för att vara noggranna. Jag håller med. Det är alltid klokt att känna till exit-alternativen om omständigheterna ändras. Definitivt. Jag känner mig mer säker på att gå vidare med en solid förståelse.
Jag också. Låt oss se till att alla våra baser är täckta innan vi slutför något. Lektion 17. Semesterförberedelser. Riktiga tallar doftar gott, men man ska vara försiktig så att de inte torkar ut och eldar. Det är sant. Säkerhet är viktigt, särskilt under semesterperioden. Ja, jag kontrollerar alltid vattennivån för att säkerställa att trädet förblir hydrerat. Det är en bra idé. Ett välvattnat träd ser inte bara bättre ut utan är också säkrare. Absolut. Dessutom är det en så härlig atmosfär med doften av furu som fyller rummet. Ja, det bidrar verkligen till semesterstämningen. Brukar du dekorera ditt träd? Det gör jag. Jag älskar att hänga prydnadsföremål och lägga till ljus för att få det att gnistra. Det låter vackert. Det måste vara en rolig familjeaktivitet också. Ja, det är en av mina favorittraditioner. Hur är det med dig? Lektion 18. Omfamna livets glädjeämnen. För som jag tror att Emma Goldman sa, om jag inte kan dansa vill jag inte vara en del av din revolution. Det är ett så starkt citat. Det betonar vikten av glädje i aktivism. Exakt. Livet är för kort för att inte omfamna lycka medan man kämpar för förändring. Ja, och det påminner oss om att glädje och passion kan underblåsa våra ansträngningar. Jag håller med. Det är viktigt att hitta en balans mellan seriöst arbete och att njuta av livet. Definitivt. Att fira små segrar håller andan vid liv. Helt klart. Låt oss se till att integrera nöje i våra sysselsättningar. Jag älskar den idén. Det kommer att göra vår resa mycket roligare. Ja. Låt oss sprida det budskapet och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 19. Växtbyte. Ja, jag tog med mig sticklingar från min spindelplanta. Vill du handla? Det låter som en rolig idé. Jag har alltid velat ha en spindelväxt till min samling. Stor. De är lätta att ta hand om och kan trivas under olika förhållanden. Ja. Jag älskar hur de producerar de där små babyplantorna också. Exakt. Jag tycker att de är perfekta för att lägga till grönska till alla utrymmen. Helt klart. Vad vill du ha i gengäld? Jag skulle älska att få sticklingar från din pothåsväxt. Det ser så vackert ut. Absolut. Jag kan ge dig en stickling och vi kan båda njuta av nya växter. Låter som en win-win situation. Låt oss byta ut dem snart. Lektion 20. Lyssna och löfte. Vi kan inte riktigt förstå djupet av fattigdom, men vi kan lyssna på dem som gör det. Ja, det är viktigt att höra deras berättelser och erfarenheter. Absolut. Att lyssna kan hjälpa oss att känna empati och hitta sätt att stödja dem. Och jag kan lova vår nation till ett mål att minska fattigdomen genom utbildning och möjligheter. Det är ett fantastiskt engagemang. Utbildning är ett kraftfullt verktyg för förändring. Ja. Det utrustar individer med färdigheter för att förbättra sina förutsättningar. Helt klart. Det är inspirerande att fundera på hur vi kan bidra positivt. Låt oss också uppmuntra andra att engagera sig och göra skillnad.
Absolut. Varje liten åtgärd kan leda till betydande förändringar i samhällen. Lektion 21. Coastal Getaway. Absolut. Har du funderat på att besöka en kuststad för en frisk havsbris? Det låter som en fantastisk idé. Stranden är alltid uppfriskande. Ja. Det är något så lugnande med ljudet av vågor och lukten av saltvatten. Exakt. Det är en perfekt flykt från vardagens liv och rörelse. Dessutom kunde vi njuta av några utomhusaktiviteter som simning eller beachvolleyboll. Det skulle vara så kul. Jag älskar att spendera tid utomhus, speciellt vid havet. Helt klart. Låt oss börja planera en weekendresa snart. Ja. Jag kan inte vänta med att känna sanden mellan tårna. Inte jag heller. Det kommer att vara ett bra sätt att koppla av och ladda om. Lektion 22. Använda teknik för kommunikation. Till exempel kommer hjälprösten på telefonen att berätta hur du ställer upp en distributionslista. Det är så bekvämt. Det gör det mycket lättare att organisera kontakter. Ja. Med en distributionslista kan du skicka meddelanden till flera personer samtidigt. Absolut. Det sparar tid och säkerställer att alla får samma information. Rätt. Jag tycker att det är ett bra verktyg för både personlig och professionell kommunikation. Ja. Det är särskilt användbart för att koordinera evenemang eller dela uppdateringar. Helt klart. Låt oss se till att vi använder dessa verktyg effektivt i vårt nästa projekt. Definitivt. Att hålla sig organiserad hjälper oss att kommunicera bättre som ett team. Jag håller helt med. Låt oss utforska fler funktioner för att förbättra vår kommunikation. Lektion 23. Utomhusaktiviteter. Ja, du kan prova att vandra. Det finns några vackra stigar i närheten. Det låter fantastiskt. Jag älskar att vara ute i naturen och träna lite. Ja. Att vandra är ett fantastiskt sätt att njuta av naturen och samtidigt vara aktiv. Absolut. Dessutom kan utsikten från toppen av en stig vara hisnande. Helt klart. Det är alltid givande att nå toppen efter en bra vandring. Ja. Har du en favoritspår i åtanke? Det gör jag. Det finns ett spår som leder till ett fantastiskt vattenfall. Vi borde definitivt kolla upp det. Det låter perfekt. Låt oss planera en dagstur för att utforska det tillsammans. Jag är exalterad. Det kommer att bli ett roligt äventyr fyllt av vacker natur. Lektion 24. Kulinariska läckerheter. Utmärkt val. Stränderna och köket där är världsberömda. Ja. Jag har hört så mycket om färska skaldjur och lokala delikatesser. Absolut. Det är ett perfekt resmål för matälskare. Jag kan inte vänta med att prova de berömda rätterna och uppleva de lokala smakerna. Exakt. Varje region har sina egna unika kulinariska traditioner att upptäcka. Ja. Att äta på lokala restauranger kommer att ge oss en smak av kulturen. Helt klart.
Dessutom kommer atmosfären vid stranden att göra det ännu roligare. Jag håller med. Att äta middag med utsikt över havet låter som en dröm. Låt oss göra en lista över rätter du måste prova innan vi går. Lektion 25. Planera familjeaktiviteter. Perfekt. Hur många vuxna och barn är med på picknicken? 2 vuxna och ett barn kommer att följa med för det roliga. Det låter som ett trevligt gäng. Det ska bli fantastiskt att ha alla tillsammans. Ja. Barn tillför alltid en speciell energi till sammankomster. Tycker du inte? Absolut. Deras spänning smittar av sig och gör allt roligare. Helt klart. Vi borde planera några aktiviteter som alla kan delta i. Jag håller med. Spel som frisbee eller en assätare kan vara roliga för alla åldrar. Ja. Låt oss även ta med några läckra snacks som alla kan njuta av. Definitivt. God mat är avgörande för en lyckad picknick. Lektion 26. Diskutera kontrakt. Jag uppskattar ditt förslag. Finns det något mer du vill diskutera angående avtalet? Ja, jag tror att det är avgörande att klargöra de tidsfrister och leveranser som nämns i avtalet. Det är vettigt. Att ha en tydlig tidslinje hjälper oss att hålla oss organiserade och ansvarsfulla. Exakt. Det är viktigt att vi båda förstår förväntningarna framåt. Jag håller med. Låt oss också gå igenom betalningsvillkoren för att säkerställa att vi är anpassade på den fronten. Ja, tydliga betalningsvillkor kan förhindra missförstånd och säkerställa en smidig process. Absolut. Jag vill se till att allt är öppet och överenskommet. Stor. Jag känner mig mer säker när vi tar oss tid att ta itu med dessa detaljer. Jag också. Låt oss göra en checklista över allt vi behöver slutföra innan vi skriver under. Lektion 27. Att övervinna utmaningar. Jag kan relatera till den erfarenheten. Det kan vara knepigt ibland. Hur kom du över det? Jo, jag läste handboken och bad HR om vägledning när jag stötte på svårigheter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att använda tillgängliga resurser kan verkligen göra skillnad. Absolut. Det handlar om att veta vart du ska vända dig för att få hjälp när du behöver den. Rätt. Jag glömmer ibland att leta efter svaren som ligger mitt framför mig. Det händer de bästa av oss. Det viktiga är att lära sig av dessa ögonblick. Sann. Varje utmaning erbjuder en möjlighet till tillväxt. Ja, och att dela våra erfarenheter kan hjälpa andra i liknande situationer. Exakt. Det bygger en stödjande gemenskap där vi alla kan trivas. Lektion 28. Konstnärlig inspiration. Jag har alltid dragits till landskap och naturmålningar. De har en unik charm. Åh, jag älskar dem också. De kan ge en sådan känsla av frid och lugn. Exakt. Det är något med naturens skönhet fångad på duk som fängslar mig. Ja. Det är som att transporteras till en annan plats, även om det bara är för ett ögonblick. Rätt.
Konst har kraften att framkalla känslor och minnen. Absolut. Varje målning berättar en historia som uppmanar oss att tolka den på vårt eget sätt. Och det är fascinerande hur olika konstnärer uttrycker sina åsikter om världen. Ja. Den visar mångfalden av perspektiv och erfarenheter inom konsten. Jag känner mig alltid inspirerad efter att ha besökt ett konstgalleri. Lektion 29. Beroendeframkallande smaker. Har du någonsin testat den där nya såsen som alla är sugna på? Den passar perfekt med nästan allt. Jag har inte testat det än, men jag har hört att det är ganska beroendeframkallande. Vad är det i den som gör den så speciell? Den har en unik blandning av kryddor och en hint av sötma som verkligen förhöjer smaken av rätter. Det låter läckert. Jag vill definitivt ge det ett försök snart. Vad rekommenderar du att para ihop den med? Jag tycker att det passar utmärkt till grillad kyckling eller till och med rostade grönsaker. Det väcker verkligen liv i måltiden. Jag kan redan föreställa mig hur gott det skulle vara. Jag tror att jag ska hämta några på min nästa matresa. Du kommer inte ångra det. Det är en av de såser som man återkommer till. Perfekt. Jag älskar att upptäcka nya smaker att lägga till mina måltider. Det är alltid kul att experimentera med nya ingredienser i köket. Lektion 30. Halloween-äventyr. Kommer du ihåg spänningen att gå på trick or treat som barn? Det var alltid så roligt. Åh ja. Vi gick från dörr till dörr och sa trick or treat, och folk gav oss godis. Exakt. Och jag minns att några av kostymerna var riktigt roliga. Allt handlade om kreativitet då. Rätt. Vi brukade bära masker och blev så exalterade över godisinlämningen i slutet av kvällen. Och spänningen av att inte veta vilka godsaker du skulle få var det bästa. Ja. Jag har alltid hoppats på chokladkakor över de där konstiga godisarna som ingen gillade. Jag också. Choklad var det ultimata priset. Firar du fortfarande Halloween? Det gör jag. Det är en bra ursäkt för att återuppleva dessa barndomsminnen och ha kul med vänner. Absolut. Det är något magiskt med Halloween som aldrig riktigt försvinner. Lektion 31. Bygga broar. Ja, låt oss bygga vår bro, en som är tillräckligt bred och stark nog för alla att ta sig över. Det är en underbar idé. En bro symboliserar anknytning och enhet mellan människor. Exakt. Det representerar vikten av att föra alla samman, oavsett skillnader. Jag älskar det. En stark bro kan stödja många resor och främja förståelse. Ja. Det är viktigt att bygga relationer som möjliggör samarbete och harmoni. Jag håller med. Låt oss göra det till ett mål att skapa fler möjligheter till anslutning i vårt samhälle. Absolut. Tillsammans kan vi stärka dessa band och uppmuntra positiv tillväxt. Det här är ett inspirerande samtal. Jag är spänd på att se vad vi kan åstadkomma. Jag också. Låt oss börja bygga den bron idag, ett steg i taget.